Elbil är en sak, men ska man släpa runt på 74 ton, då är det väl bara en V8 som gäller. Den här Scanian har 16 liters motor, 660 hästar. Den väger som sagt hela, vi har fullt med grus här grejer, vi har bakhjulsstyrning, vi har 24 meter långt tror jag det är. Rejält ekipage, så nu ska vi ut och köra en vända med den här. Jag försöker luta mig mot den, det går inte, den är så stor. Det här blir häftigt. Ska vi se om vi hittar någonstans att hålla i här. Trappar upp här. Och här har vi en fantastisk truckerstol här som man kan justera upp och ner här. Så ja, gungar härligt. Och sen så kan man, jag ska låsa den, så kan man naturligtvis, ska vi se här. Låsa upp den här. Sådär ja, nu så. Det här är ju så lyxigt. Ska vi låsa den här också. Så. Fantastiskt. Clean. Larmet här. Nu rullar vi då. Ja, men då kör du så långt fram som möjligt innan du svänger ut. Just det. Så vi får med oss släpet också. Det ska vi ha med oss. Och nu känner jag här. Och den växlar. Hur många växlar är det? Det är tvåan. Trean till och med. Det här är lagom långt. Då kör vi ut. Vill jag vara med det fina släppet där bakom? Åh, där är fyran. Eller? Fem. Fem? Oj, oj, oj. Vi är uppe i 30 och femmans växel. Det är sexan nu. Och vi sitter högt upp. Vilken? Åttan. Nio. Nio. Var har du den? Där ser jag den. 9A. Man kan köra manuellt om man vill. Ja, då trycker man in den här knappen på sidan här. Okej. Okay. Sen ska vi kunna bromsa med motorbroms här nere. Retarder. Sen. Lite senare. Retarder. Retarder är alltså inte motorbroms utan det är hydraulolja som man bromsar med. Så det är hjälpbromssystem. Där, nu är det sjuan. I 35-30 km snart. Så håller vi ut till vänster här. Ja, okej, okay. Vi ska få med oss hela ekipaget. Alltså komforten är fantastisk, styrkänslan är väldigt lätt och härlig. Det känns att det är mycket vikt som trycker på. När man släpper upp gasen så fortsätter det rulla. Ja, det kommer kännas ännu mer nu i nedförsbacken. Det förstår jag. Åh, vad rullar fint. Det är som frirull här. Jag behöver inte bromsa inte. Och där går fint. Där får den med sig. Den styr med bakhjulen och sen så har den en liten lång stång som gör att den kommer ut ordentligt. Dragstången gör att det kommer runt kurvan. Har vi V8-ljudet i den här tycker vi? Ja, det har vi. Vi hör skillnad mot en sexa. Och ingen fotbroms. Ingen fotbroms. Nej. Nu ska vi bromsa här. Ja, två hack med den. Så. Om du känner att det går för fort ändå, då kan du ta ett till. Då har jag fyra hack. Ja. Det var lagom. Men man återvinner ingen energi på det här sättet. Nej. De och det är väl tokigt. Det skulle man vilja göra. Det är ju 70 ton här som trycker på. Vi släpper upp helt och hållet. Och det är för att man ska spara bromsarna helt enkelt här. Tians växel. Ganska stort rattutslag när man nästan kör rakt fram tycker man. Väldigt fin sikt. Och väldigt komfortabelt. Men det slår lite grann. Så. Vad tyst det är. Ja. Inget fel att åka i den här inte. Nej. Det är riktigt, riktigt lyxkärra. Och man känner verkligen att den har en vikt i sig. Det är mäktig den här. Den vill framåt. Väldigt mäktig ekipage. Nu skjuter du på ordentligt. Oj. Så, nu är på max. Och känner man att inte det räcker, då kan man lägga på. Då bromsar man. Och släpper vi upp här nu. Nu behöver vi inte. Här är en skarp kurva. Oh, men när man hör V8-mullret. Och vad den svänger fint. Alltså du kommer ju runt.
enormt lång och så bara kommer runt. Det är som att man körde en vanlig personbil. Det är inte svårt. Backa är nog det hemskaste. Nu gör vi kickdown här. Ja, sådär. Sen ska vi in här till vänster, eller hur? Ja. Blänkar vi. Ja, det var en upplevelse. Stor fin ratt här också. Vi håller ut lite grann. Och den är, ja, den är fint skuren här också. Jag ska blinka lite grann också. Så. Man får ändå känsla vart man har bilen, om man nu kan säga så, fast den är så enormt stor så känns det ändå inte så läskigt. Hanterbar. Den är hanterbar, ja. Och det är väl att den styr så fint med den bakre den tredje axeln. Mm. Och så styrningen, det är ingen kraft alls. Man behöver inte vara direkt stark för att kunna köra bilen. Nej. Nummer 13 tar vi. Ja. Fantastiskt. Och man känner att den gurglar lite grann och har mycket vrid. Här hittat några häftiga finesser. Öppnar man den här huven. Och kan man inte se motorn, men här är man däremot kylan. Motorn är gömd där inne någonstans. Men det som är läckert är att man tar sen här. Ska vi se här. Mitten här, ja. Där var den. Så. Och så har man en liten campingställe här. Sitter och lägger en liten presenning här. Så kan man sitta solskydd eller regnskydd, hur man nu vill ha det. Jättemysigt när man tankar. Och det man också kan göra med den här lilla bänken. Om det är snö och vinter så klättrar man upp här och så tvättar man rutan. Putsar sin fina backspegel. En jäkla stor, härlig bil det här. Allting är fantastiskt stort. Jag gillar det. Oj, nu stannar vi lite grann. Jag fick också kanske 100%, jag vet inte. Nu ska vi P här. Neutral kanske. Ja, och så vidare nyckeln bara. Vidare nyckeln. Och inget sådär. Handbroms automatiskt. Tack så mycket. Det gick jättebra det här. Det gick underbart. V8 är V8, men här hittar jag en alldeles sprojlans ny eldriven maxad lastbil. Och här har vi laddluckan stor som en bakdörr. Och det här har den vanliga standarden för laddhandske. Nu ska vi se. Nej, sådär. Tryck av där ska vi göra. Så, nu får vi ut den. Och det kommer komma megasnabb laddning framöver. 350, 750 och Sky's Limit upp till 3000 och ännu mer kanske kilowatt snabbladdning. Mäktig sak. 25 kan stå för 250 kilowatt, vad vet jag. Elektrik, och här har vi då batteripaketet som ligger precis bakom hytten. Enormt. Man kan ju beställa de här bilarna med olika antal moduler på hur mycket man ska ha. Så man maxar ju precis. Ska man köra väldigt långt så måste man ha mycket. Men ska man köra kortare sträckor så köper man billigare med mindre batterier. Så väger mindre och så vidare. Så man i lastbilsbranschen så maximerar man och beställer bilen precis för det man ska göra. Och räknar på allting. Två axlar bak bara här. Det här blir skoj. Jag känner igen mig här. Början kännas hemtamt. Men... alltså alla reglage, hela interiören är ju samma, fast den här känns lite lägre. Jag ska börja med backen här, rackaren. Det blir jätteenkelt, tror jag. Den här spaken kan du dra upp till så. Nu ska vi se, nu har vi bara två betalare, eller hur? Mm. Allting är lika. Mm. Säg att du bara har skillnaden är okay. Att det finns två pedaler bara på den. Här finns det bara två pedaler. Men det finns en gammaldags fin nyckel här. Jag vrider runt. Jag håller foten med bromsen. Det är bara reflex. Och ingenting låter. Jo, man hör att den vaknar till liv lite. Jo, det fick den. Vaknar till liv lite, Anna. Nu lägger du i backen. Nu ska vi absolut lägga backen. Mm. Så. Så. Och så backar du tillbaks 2-3 meter. Så att vi kommer fri från den här laddstationen. Ser bakåt, där har vi en annan lastbil med... Nej, men det är ingen fara. Om du svänger mycket. Vi svänger mycket. Sväng mycket. Jag vill köra in den där lilla... Så går trailern rakt bakåt. Jag vill köra in i lastbilen med all timmer. Nej, det gör du inte. Det gör vi inte. Nej, nu är du fri. Ser du att det är bland... Nu är du fri. Nu är fri. Då ligger vi framåt. Så, väldigt smidiga växlingar här. Alltså välja drivning framåt. Men gå rakt fram, du styr inte in i den där igen. Jag ska inte det, jag lovar. Det är inget muller här nu. Det går
en spänningsljud finns. Och det är nog lite lättare faktiskt att modellera gasbidraget tycker jag här. Kraftutvecklingen är mjukare och lite mer linjär. Och så går det tyst. Alltså det är precis samma sak som att åka sportbil eller vad det nu är. V8 är V8 och elbil är elbil. Mm. Det här är ju smidigare. Skulle jag känna. Ingen kommer bakom här. Nej, det är fritt. Så, trycker du på här. Så föreslår jag att du trycker på lite så du får känna på power. Nu du. Wow. Du känner att det är 3,500 newtonmeter. Ja, och så går så mjukt. Gunga fram här. Och här kan jag regenerera med den här då. Ja. Ska vi inte göra nu än. För nu ska vi åka upp i backen. 8% lutning uppför. Tyst och fint. Alltså det blir en smidigare körupplevelse. Det går inte att komma ifrån. V8 var fin men den hade sina växlingar och hade sitt lite stöket. Här är det bara mjukt. Och lika mycket kraft känns det som. Mm. Om du hade en passagerare hade du kunnat prata med honom. Det hade jag. Eller hur? Ja, det hade jag. Det har jag ju inte. Så där. Och nu ska vi ta kurvan ut lite fint här. Så. Magiskt. Och det går fort här också. Det här det går ju som galant här. Fin lutning på ratten här. Så. Och den svarar väldigt bra på gas. Jajamän, det gör den. Och hur långt går den här nu på en laddning? Det beror förstås på hur... 250 kilometer ungefär. 25 mil? Och du kan påverka det genom att köra smart. Uppåt 20%. Så 50 kilometer till kan du... Ska vi se. Det där är ett smart sätt. Kan jag ta ner här lite grann? Precis, då ser du på nålen där att... Just det. Du nu, kommer in nu laddar och laddar. Vi här. Ja. Nu är vi på laddningsmode här. Man har en tonmätare, 42,5, 42,6. Mm. Det har vi, wow. Och det känns ingenting alls att köra runt med 42 ton. Det känns som en viskning eller som en smekning eller vad som helst. Ta upp den där. Men den kan vi ha nere hela tiden om vi vill, va? För ja, för att gasen tar bort den. Just det, gasen tar bort den. Om du trampar på gasen nu då... Då försvinner den. Försvinner så det är tre lägen på regenereringen. Nej. Var det så? Ja. Tre stycken? Fem. Fem lägen? Ja. Och att man kommer 25 mil med den här betyder att man sen måste man stanna och ladda då i 45 minuter. Du laddar 80% på 45 minuter ungefär. Right. Resten tar en och en halv timme ungefär. Okay. Så att ska du ladda fullt då får du gå det är som på, två timmar och en kvart. Ungefär. Det ska vi inte göra. Nej, vi laddar 80% max. Kör du 9 timmar som du får köra max? Och sen ta 45 minuters rast. Just det. Emellan där, då kan du ladda då. Absolut. Så det, man får ju ingen upp till körtid 80. Egentligen då? Nej, om du laddar en 45 minuter på din rast där, då har du ju 300 kilometer till om du är smart och kan köra och generera lite. Exakt. Det är vi ju. Man kan i alla fall ha 25 plus 25, så 50 mil kan man ju köra om man kan ladda. Och hur långt brukar man köra normalt när man är ute och kör lastbil en dag? Ja, du har ju från Stockholm till Malmö har du 60 mil. Ja, just det. Styrningen är väldigt lätt och fin. Och bilen är, kör sig själv. Jag behöver inte göra någonting. Nej. Kan vi hoppa av det? Vi kan hoppa. Inte riktigt så. Jag måste vara med och styra lite gärna. Oj, så där gungar vi på lite gärna. Men det... Skönt. Nu bromsar jag in lite fint där. Så. Det är ett litet spänningsljud som man hör. Ja. Det är det man hör av det hela. Men det är inget motorljud det hör. Inget motorljud. Nej. Och gasresponsen är bättre. Man slipper växlingarna. Mm. Så att det är nog enklare att köra den här skulle jag säga. Upplever jag det som. Fantastiskt. Ja, vilken maskin. Man blir så lite pirrig i magen nu. Jag vet inte varför. Vi har kört 40 km/h, 50 km/h har vi kört, jag vet inte. Men ändå så blir man lite uppfylld av det här
mäktiga, den stora. Och sen så att den går så mjukt. Det är som stor jätte som är supersnäll, om man säger så. Mm. Så. Jag svänger av. Ska vi se om vi kan hitta någon parkeringsplats. Så smidigt, och hela den här ekipaget bara hänger på bakom utan problem. Och så glider vi nästan ljudlöst framåt. Och här svänger vi upp lite grann. Ja. Så. Ska vi flytta lite mer så där så vi får in sladden. Det här blir perfekt. Sådär. Kanon. Tack så mycket för det. Så tar du bort foten från bromsen. Okay. Och så lättar du på säkerhetsbältet. Så ska du få se att parkeringsbromsen går i automatiskt. 93% av alla fordon i Europa är tvåaxliga dragbilar. Och säkerhetsbältet eller dörren triggar parkeringsbromsen. Så när föraren har backat i en trailer och ska gå ut och sätta i bromsslangarna, har han glömt parkeringsbromsen, då börjar rulla. Ja. Det kan inte hända i det här fallet. Är det, hur länge har du haft det? Vi har nog haft det 3-4 år. Men en väldigt bra sak. Ja. Väldigt bra sak. Så nu kan du lägga i neutralen och så kan du slå av. Det här var väldigt smidiga och fina. Mm. Och ratten är stor och härlig. Nu stänger jag av. Så. Så kan du följa upp ratten så blir det lättare att komma. Kliva av, ja. Sådär, ja. Då ska du ha den låst. För att om du tar i den sådär gör vi. Så nu är den låst. Blir det inget stöd, utan då kommer den att följa med. Då kan jag till och med ta i den. Så. Precis. Tack så mycket, det var en fantastisk upplevelse. Mm. Så. Alltså de här elbilarna, de tillverkas redan, så att det går att köpa en sån här, och köper man en sån här så får man 40% av extra kostnaden. Så det som det kostar att köpa en elbil, för de är fortfarande mycket, mycket dyrare de här. Men man kan alltså redan nu köra timmer eller alltihopa med eldrift, och man kan också räkna hem det, sägs det, med, tack vare säkert mycket lägre energikostnad och servicekostnad och alltihopa. Det är precis som med vanliga elbilar. Mycket mysigare och enklare att köra, men inte samma muller, och mer ekonomiskt, och naturligtvis då framtiden. Jag gillar det här, det var kul att köra den här.